morgon. God morgon. Alltså vilken natt. Ja. Vilket hotell. Jag ska flytta hit tror jag. Ja, gör det. Ja, jag tror det. Utan dig. Okej. Okay. Yes. Nej, men alltså gårdagen, vi käkade lunch på hotellets restaurang och middag var det. Och vilken mat det var. Det var faktiskt riktigt, riktigt gott. Mm, det var det. Och inte nog med det här. När vi kom hit igår fick vi veta att vi kan komma hit hela familjen. För de har något kallat för barnens hotell. Mm. Och det här gör de då varje typ höstlov och vinterlov. Och alla de här större loven. Och även då under högtiden, till exempel som nyår. Mm. Då så kan man komma hit så får barnen hoppa. Och det finns utklädskläder. Det är liksom en 300 kvadrat stor aktivitet bara för barn. De bjuder på glass. De bjuder på popcorn. Nu pratar jag med dig som att du inte visste det här redan. Men jag vill bara berätta det här. För att vi, nej, nej. Men vi funderar på att boka hit för att vi tycker att det verkar jättekul för barnen. Och sen, jag menar, god mat, schyssta rum och aktiviteter för barnen. Allt samma på samma ställe. Och inte nog med det. Mål och Scandinavia utanför. Precis. Ja, det måste jag flika in faktiskt att det är väldigt rent hotell. Alla andra hotell som vi, ja, men när man kommer till hotell så brukar det vara så smutsigt, ah, väldigt schysst, så här, ja. Badrum, det var det inte där. Nej, det här det var fint. Det jättefräscht, det är faktiskt. Jag gillar det. Ja, och du som är så dammarräcker också. Ja. Perfekt. Mm. Ja. En sak till, alltså man blir jättetrött på hotellet. Vi gick upp i morse och käkade världens godaste frukostbuffé. Alltså, det fanns grejer allt. Vi det fanns bacon, prinskorv, ägg, omelett, mackor, frukter och allt möjligt. You name it, det fanns allt. Förresten, ni såg ju introt nu, frukosten förresten. Ja. Så vi sitter och babblar om frukosten, men ni vill redan visa frukosten. Japp. Men den var i alla fall sjukt god. Och kommer ni hit, så på restaurangen igår så fanns det en svamptoast. Alltså. Den var stor. Och köttet var god. Också gott. Ja, du käkade en trikå. Mm-hmm. Ja, och jag käkade upp din sås. Ja. Riktigt gott alltså. Nej, men hörde ni, nu ska vi checka ut. Jocke och Jonna är barnvakt. Just det. Vi har lämnat ifrån oss vår lilla dotter som är 2 månader gammal till Jocke och Jonna. Mm. Men det ska säkert gå jättebra. De är gudföräldrar, det måste gå. Vi går ner och checkar ut och sen går vi upp till Jocke och Jonna. Ja. Och sen drar vi till Mall of Scandinavia. Mm. Och sen så gråter vi lite för vi måste gå till hotellet. Ja. Vi kör. Ja. Så ser det ut när man tar klippbilder. Visa springen, Daniel! Det är bara farbror Riley som kör här. Hon sover väldigt mycket, är det normalt? Ja. Vad det är. Nu rör hon sig. Ja, vad bra. Men nu är hon helt stilla igen. Hoppi! Oj, oj, oj! Det guppade till lite. Klarar de? Jag känner så här att hon kan bli skakskadad om jag kör puttgupp. Oj, oj. Nu var det lite ljud där. En dubbelhakevinkel för? Det är du som har satt den här. Du tycker att jag har varit så snygg i de senaste vloggarna. Får jag också testa köra? Ja. Okej. Okay. Nu lämnar jag över, så nu kan jag inte garantera din säkerhet längre. Okej. Okay. Övar du? Jocke övningskör. Nya övningskörningsserien. Nej, men jag ser på henne att hon känner ett större lugn när jag kör. Gud, det täcker ju inte ens hans huvud. Han såg bara hans bilder. Vad ska vi äta? Jocke, vad ska vi äta? Går vi ner och kollar lite. Melissa, ja. Menar du att Jocke är kort? Ja.
ställde om handtaget på vagnen. Men du var tjuvad på isen. Alltså Jocke, inser du hur mycket tid det kommer ta när du ska köra barnvagn? Allting tar mycket längre tid än du ska. Jag har fan haft mitt första föräldrasnack nu. Hissen åkte fel. Jag har haft mitt första föräldrasnack med andra som hade barnvagnar i hissen. Småltort. Bandat med andra barnvagnar. Det här är Daniel Camp. I Daniel Camp får vi följa Daniels liv bakifrån hans huvud. Det Daniel ser, det är det Daniel upplever. Det Daniel ser är det Daniel får se. Välkommen till Daniel Camp. Ni tittar på Daniel Cam, där vi följer Daniel i 24 timmar. Vad fan vill du filma? Det här är ingenting han har godkänt, utan det är helt och hållet... Vad heter den nya lagen? GDPR. Filma inte mig. GDPR och Daniel Cam går inte riktigt ihop. Det här är Daniel Cam. Jag kan inte filma när du håller på så där. Då kommer Jocke och Jonna bli arg på dig. Den tror att ditt öra är ett ansikte, Daniel. Den telefonen ringer. Det är jag. Du har inte fuckat klippbilderna. Nej! Det råkade så blir det klippbilderna. Dinnerplasa. Dinnerplasa. Shit, nu är jag ensam med barnet här. Det är läskigt. Baby sover. Snart ska du bli pappa. Mm. Så det är bra träning. Det är det faktiskt. Hej. Så där, nu är vi framme. Då kör vi. Det är det. Alltså grejen är så att vi försöker hitta någonstans att äta mat, men ingen är överens. Det ska vara indiskt, kinesiskt, afghanskt, finns det något som heter afghanskt? Turkmenskt. Så att vi får nog försöka hitta någonting som man väldigt blandade buffé på sådär. Jag sa ju också. Alltså nu har vi hittat våra ställen. Det finns barnmat. Det finns amerikanska pizzor, det finns thai-mat, det finns hamburgare, det finns Tex-Mex, och så här har vi allt. Vi kör på restaurang Egon. Är du taggad på mat? Ja. Vad ska du äta då? Kolgrill. Jag försöker läsa. Du gjorde så. Hon försöker läsa menyn från andra sidan huset. Spindel klättrar upp igen. Var det fint? God morgon. God morgon. Det var så fint som vakna. Ja, då vet man. Han slöjer sitt rumsnummer, eller bordsnummer. Jag vill också ta tag. Den smakade som Johanna Hej hej. Hej hej. Jaha, då var det min tur. Alltså helt själv i Stockholm. Jag ska köra då till Stockholms innerstad. Melissa, Jocke, Jonna, Riley och Daniel ska gå på Morgonskandinavia så länge, medan jag åker iväg hit. Så jag tänker att vi korsklipper lite grann nu. Vad de gör, vad vi, vad jag gör och så vidare och så vidare. Vi drar, får vi se vad som händer. Hej. Kolla vad du har fått. Newbie! Hej! Har du fått kläder? Ja, vad kul! Ja! Är det kläder till dig? Thank you.
Alltså det börjar verkligen bli klart nu. Men det är så små grejer bara. Ja. Det är kontakt. Grejer. Åh, den här dörren är så läskig. Äntligen tillbaka på hotellet, men Melissa och de är inte tillbaka än. Men jag tänkte jag sitter och softar lite grann i världens största fåtölj. Jag tänkte jag sitter så länge och bara väntar på att de ska komma tillbaka och bara sitter och softar. Det är sjukt skönt verkligen. Nu är vi tillbaka. Ja. Jag är tillbaka från det nya managementet. Och jag. Du är tillbaka på Mall of Scandinavia. Ja. Ja. Hittar du något eller? Ja, lite kläder. Ja. Kläder? Är kontot tomt nu eller? Nej. Bara nästan eller? Mm. Och efter det ska vi åka hem tror jag. Ja, ja. Börjar bli dags, klockan är 8 så. Men jag tänker att vi säger ju hej då allting när vi är hemma sen tycker jag. Ja, det gör vi. Men nu har vi då kvällens första höjdpunkt. Och det är då Jonna ska byta blöja på Lycka. Ja, varför fokuserar den inte? Nej, nu. Har den en strumpa? Med tårbida. Hon tycker om att bli avklädd. Är det så? Ja, det är för hon är tyst nu. Hon var spännande. Hon vet att det ska bli en torr blöja. Är det det bästa som finns? Mm. Är det det? Nej, blöja. Då måste du lägga den ner med benen. De drar den ihop som en liten groda. Ja. Som att det kunde bli mindre, va? Nej, jag vet. Jag har inga glasar, men jag ser inte som öppnar. Nu får du inte kissa på mig. Hon har faktiskt aldrig gjort det, kissat eller... Har ni inte? Nej. Det blir första gången du uppmanar. Eller hur? Visst? Ja. Tack. Blir det kallt? Var det skönt? Oh, men gud, hon var helt såhär. Helt lugn. Var det skönt? Va? Tokställe. Ska vi se om det här blir godkänt då? Alltså det känns som att hon bara gör det. Det. Och ner med grodlåret då. Nu ligger alltid där. Och sen är det en liten detalj kvar. Se om så här. Du... De flörparna, ja. Ja. Annars läcker blöjan. Precis. Det visste jag, så här. Ja. Blir du sur då? Hon bara, jag ville att det skulle fejla. Det gick bra. Ja. Kolla vad jag kan det. Är du nöjd nu, bebis? Är du nöjd nu? Va? Nöjd, Jay? Ja, som ni ser, vi glömde avslutet som vanligt, så vi kör avslutet hemma. Vi var hemma vid typ 10:30, kvart ja, 11. Ja, vi var hemma jättesent verkligen. Ja. Och jag är ganska trött också, för att dagarna innan var jag uppe och lämnade Jocke i Stockholm. Precis. Och sen åkte jag hem, och sen åkte vi till Stockholm igen och var kvar där ett dygn. Och sen åkte vi hem jättesent igen, så att jag var rätt slut igår. Eller vi var rätt slut faktiskt. Mm. Alltså, Jocke, jag tycker han testade, eller han fixade det här med liksom övningskörning på barnvagnen jäkligt bra faktiskt. Och Jonna fixade blöjbytena, så att jag vill inget annat säga att hon blir toppenförälder. Det tror ja, jag. Ja, de kan köra barnvagn och byta blöja. Exakt. Nej, men helt ärligt, alltså jag tycker verkligen att, alltså här står vi som två stycken ärfarna föräldrar. Ja, men när vi var iväg på morgonen och gjorde intro, eller ja, heter det så? När vi sa god morgon och allt det här, ja. Då var ju Jocke och Jonna barnvakt till Lycka. Exakt, exakt. Och Jonna hade fått henne att somna. Och hon var ganska tjurig när vi gick.
Så är det faktiskt. Så är det faktiskt. Och det är ju inte för att vi ska testa Jocke och Jonna på något sätt. Utan nej, det här är ju mer bara, det är en kul grej liksom, tycker vi i alla fall. Ja. Nästa video som kommer, kommer vara när Jocke och Daniel svarar på en jäkla massa bebisfrågor. Mm. Vem av dem kan det bäst? Är det pappan eller är det gudfadern? Ja, kan man undra. Gudfadern där. Nej, men det blir nästa video. Den kommer nog kanske om någon dag eller två sådär. Ja. Mm. Så länge får ni faktiskt ha det så jäkla bra som i backen. Mm. Hej då.